Halloj, nu är klockan 1:05 på natten. Och jag har suttit och redigerat videos i flera timmar. Alltså, det jag har suttit och gjort är redigerat den här videon. Och den är 1 timme lång. Så jag kunde inte korta ner den. Jag visste inte hur jag skulle fokusera då. Jag visste inte hur jag skulle göra, men jag skulle dela upp den på 2 eller... Ja, ah, det var i alla fall att den fick bli 1 hel timme lång. Så jag sitter här och dricker min Free Now-dricka. Och jag bör gå och lägga mig. För imorgon har jag 2 kunder och sen har jag Paul på kvällen. Är du på upptäcksfärd? Du är så gullig. Åh, nej, hoppa inte. Vet du vad? Jag tror inte du ska hoppa upp på den där. Det kunde sluta illa. Nej, du får inte. Gud, hoppa inte ner på den här, det är knivar och grejer. Här är mina nya bestick som jag köpte på Ikea. Okej. De här har jag ju tidigare haft från Rusta. Men de spricker ju för att jag har använt dem så mycket. Så det fick bli de här. Jag är inte jättenöjd med dem. Jag måste ställa dem upp och ner, för annars så... slickar hon på dem. Ja, exakt. Den är min. De här ska jag skölja av lite grann. Jag hade dem i min cola. Ska vi se. Alltså, jag tog äntligen mitt förnuft till fånga. Och tog bort alla... eller slängde alla sopor som jag hade både här inne... och ute på min uteplats. Alltså, jag hade 2 stora sopsäckar. Plus liksom 2 stycken så här pappkassar. Fulla med grejer. Alltså, det är alltid ett projekt att, att stänga av alla mina lampor som jag har. Släcka ljusen. Och ja. Fortsätta här. Alltså, jag är så nöjd med min möblering. Och alltså, the vibe is amazing. Så att säga. Kan du gå ner därifrån? Tack. Alltså, nu ligger min kudde på golvet, men det var för att jag fotade lite. Alltså, ser ni alla små tassavtryck? Och det är här borta också. På spisen. Ser man att hon har traskat här? Jag måste städa hela tiden. Nej, men undrar om jag ska ta och skölja av dem här på en gång. Alltså, det finns typ inget mer skönt, alltså inget skönare än en så här helt ren diskbänk. Alltså, det är så här höjden av fräschhet. Jäklar vad det var svårt här. Och fy fan, jag var på gymmet idag. Och det var det värsta jag varit med om. Alltså, det var så extremt mycket folk. Och det är alla de här som bara, ah, men nu ska jag träna för att nytt år, nytt jag, eller vad fan man säger. Det är så många. Alltså, jag fick på riktigt ångest. Det var, jag, så här, jag kunde inte vara där med en halvtimme. Jag var tvungen att åka hem, för det gick inte. Vad äckligt mycket folk, alltså.
Gud, när jag väl har satt igång och städat, då kan jag typ inte sluta. Aj, åh gud, jag slog i huvudet. Åh. Jag vet att det är jätteomiljövänligt att använda papper hela tiden. Jag får verkligen... Jag blir så äcklad av disktrasor. Jag tycker det är så fruktansvärt vidrigt. Så jag använder bara papper. Tyvärr, jag vet att jag inte borde. Det är mycket vi gör som vi inte borde faktiskt. Alltså jag har varit sånt jävla asshole och typ avbokat alla mina dejter som jag har haft. Nu låter som att jag ska ha haft skitmånga. Så bara, jag går på dejt hela tiden. Nej, det gör jag inte. Jag tycker att det är väldigt kul att gå på dejt. För att ja, men det är mysigt typ att ta en fika eller käka middag eller något sånt där. Men jag har inte mått jättebra de senaste dagarna. Så jag har varit tvungen att avboka de som jag har haft planerade. Vilket är jättetråkigt, jag hatar verkligen att avboka sånt. Eller avboka allt överhuvudtaget. Men alltså det är så. När man mår så här. Och jag vet att jag inte borde vara liksom få ångest över att avboka saker. För att man ska få göra det. Men det är svårt. Alltså att inte känna så. Okej, du vinner. Så där. Nice and fresh. Kan du hålla det här nu? Nej, jag visste väl det. Okej, nu är klockan alldeles för mycket. Och jag har varit vaken alldeles för länge. För jag höll på med alla mina YouTube-videos. Och laddade upp dem. Och så försökte jag göra en ny så här header på kanalen. För jag hade tröttnat så mycket på min andra. Så nu är klockan typ 5:20 på morgonen. Jag fattar inte hur jag alltid lyckas... Alltså, hålla mig vaken så här länge. Och bara... Alltså, tiden bara går så himla fort. Jag förstår verkligen inte. Hur som helst, nu är jag lite rostmackor med ost och marmelad. För att jag är fett hungrig. Nej, så nu måste jag ju faktiskt... Jag måste äta upp det här. Och sen ta mina sömntabletter så att jag somnar någon gång. Så att jag orkar upp imorgon och jobba och dra iväg till Polen. Så taggad. Och så jag klagar alltid på att jag har så himla mycket vloggmaterial. Och bara, åh nej gud, det är så jobbigt att klippa ihop allting. Men sen är det så jävla dum att jag går ju runt och filmar typ hela tiden. Så att jag får skylla mig lite själv att jag har så mycket vloggmaterial. Så köpa mig boys. Ah, jävla skit. Yes. Perfekt. Kvällsmål tänkte jag säga, men det här är ju snarare frukost. Jag ser vad du tänker. Jag ser vad du tänker. Ah, det gör jag. Jag ser vad du tänker. God morgon. Nu är det en ny dag och jag har som vanligt inte sovit någonting. Jag gick liksom ändå och la mig typ i så här. Jag kom hem från polklassen. Åh gud vilket knasigt ljus. Skitsamma, jag kom hem från polen vid typ... Åh, vad var klockan? Någon gång vid 9. Och då bestämde jag mig för att shit vad jag är trött. Jag måste sova. Och
så gick jag och la mig. Jag liksom så borstat händerna, tvättat ansiktet, allting. Men sen somnade jag aldrig. Jag tog mina sömntabletter och var såhär, jag bara, gud vad skönt ska bli att sova. Jag släckte ner allting och bara kröp in under täcket. Men jag somnade aldrig. Så då gick jag upp och gjorde nya naglar. Så blev de. Äntligen stiletto igen. Det var en nude färg för jag kunde verkligen inte bestämma mig om jag ville ha någon så här crazy color eller om jag ville ha typ pastell eller något sånt där. Så då fick det bli de här. Väldigt tillfälligt. Ja. Så att det är liksom en av mina grejer som jag avklarade på min att göra-lista. Det jag då har är att jag ska göra naglar på Sunny. Hon kommer klockan någon gång mellan typ 9:30 tror jag. Klockan är 6:45 nu. Jag måste kasta kartonger. Jag ska boka pass med min PT. Sen ska jag till TGR och köpa lite grejer till min fest som jag ska ha. Och så ska jag köpa det där för att jag vill göra en smoothie. Jag ska skicka paket till Filip. Jag kommer länka hans kanal här under sen. Så vi pratar lite mer om det sen. Sen ska jag göra naglar på Kim och efter det så ska vi gymma. Så det är vad hur min dag kommer se ut. Så ja, det enda jag har liksom av alltså checkat det är ju att fixa naglarna. Men ska vi se, 6:45. Jag tror jag gör så att jag alltså städar. Jag ska typ bädda sängen och lite sådana saker innan jag ska äta frukost och innan jag ger Luna frukost. Men sen är jag redo. Jag är inte jättetrött nu faktiskt. Längre så att... ja, jag vet inte vad. Jag vet inte vad som hände. Men nu är det nya tag. Klockan 7:55 och jag har ätit frukost och jag ska ut och kasta sopor igen. Jag tänkte att jag skulle gå ut en sväng med Luna också. Alltså det är plusgrader idag, igår var det hur mycket minus som helst och idag är det plusgrader. Jag förstår ingenting. Vill du gå ut? Vill du gå ut? Ja. Ja, vi ska gå ut. Jag ska klippa på mig först. Oj, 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 okej. Okay. Med dig. Så. Ska vi sätta på kopplet. Ska du ha kopplet? Ja. In i huvudet. Sådär, ja. Nu tar vi in benet. Du är så duktig. Ja. Där, gorgeous.
blev inte en lång promenad för oss. Det var lite så här rusningstrafik, alla åker till jobbet. Så Luna har varit lite skraj. Ja, så vi gick tillbaka. Och nu har fått sin frukost och är nöjd, hoppas jag. Bra. Klockan är 7:15. Nej, men som sagt, 7:15 är klockan. Och jag har... Vad har jag gjort? Jag har kastat kartongerna. Är det något mer jag har gjort? Nej. Nej, det är inte. Nästa projekt är... min första kund. Sen efter det... kan jag göra... de tre. Alltså boka PT-passet kan jag egentligen göra nu på en gång. Och sen de här två ikväll. Så mellan det här... och det här, kanske jag hinner sova lite. Det hade varit jättebra. Så, skicka. Perfekt. Där kan jag stryka den. Jag har inte bokat det, men jag har ju försökt i alla fall. Ja. Då är det bara vänta. Typ en timme. Innan min första kund kommer. Alltså jag har redan lösnat. På mina naglar. De är för neutrala. Det här går inte. Alltså, vet ni vad som hände? Jag satt och höll på med mobilen och sen bara tjoff så åkte min nagel av som jag precis, alltså jag har precis målat de här. Och vet ni, jag, som jag sa, jag är redan less på den här färgen. Så jag funderar på att byta färg. Alltså, den här färgen, alltså jag älskar den är jättefin. Men den är lite för... alltså den är lite för basic för att vara jag. Och de är lite korta för att vara jag också. Jag vet inte vad jag ska ha för färg som är lite mer glamoröst. Om jag ska slänga på något glitter kanske. Den där är ju faktiskt väldigt fin. Den är lite mer lila hållet. Åh! Jag vet inte vad jag ska göra. Det här är ju min favorit alltså. Den är så fin. Jag undrar om jag ska ta några naglar med den. Och sen... alltså de två. Tror ni det kan bli bra? Och det här är också superfin. Värsta så här sjöjungfri färgerna. Ska de ta kanske? De här två var ju väldigt fina tillsammans. Åh, jag vet inte. Ska jag behöva göra en omröstning på typ Snapchat? Ja, jag gör fan det. Och... så, får jag ta en bild så här? Det känns ju som alla kommer säga den här rosa bara för att jag gillar rosa. Men den här är ju så fin. Ja, jag återkommer väl då när... när svaren har trillat in. Så får det bli. Skickar iväg den. Om ni inte redan följer mig på Snapchat. Do it. Jag är skitrolig. Nej, jag är inte alls ett dugg rolig. Men jag lägger upp varje dag i stort sett.